utmanande. Jag tycker det är bättre när folk liksom bara, ja det skiter i och sen låter det bara vara precis. Vanligt. Okej, man morsar på nu en sak liksom. Men liksom naska halva laget bara rörsar liksom, man bara liksom skiter i allt annat, man bara, what. Ja, nej för fan, det är bättre att fan låta det bli överraskande. Jag menar, jag hade ju bara sån jävla tur att han åkte åt mitt håll. Ja. Nej, jag blev mer exaltad med att se typ gamla klanmedlemmar eller någonting på Findelaget. Ja, ja. Det är fan roligare tycker jag. Jo, jag håller med dig. Det var som senast... Mattias är bäster. Det var ju som senast World of Warships-videon släppte, då han... SPG Hunter, han är bytt namn, han heter Dolphin Squirt, men han var på Findelaget. Men honom har känt sen typ börja med World of Tanks, att man bara... Inte kill him! Nej, men... Fan, se jag gamla och kommit när man du fan. Ja, det var ju synd att de där Mattias och de var i samma lag. Fan. Det är liksom prio 1. Nej, skit i vem vilken youtuber som finns på den här laget. Fan. Ja, men det är fan. Men häftig dig. Men det är att det är roligt att skjuta någon som man känner. Jag menar, visst det är kul att skjuta youtubers och sån skit också, men ja. Vad spelar det för roll? För du känner ju dem inte så att säga. Nej. Vad gjorde han eller? Ja, P64 på det sidan. Jag vet inte, man ska ju scouta något. Oh. Bad scouting. Incoming ordning! Den gången jag hette det... Incoming ordning! Ja, fuck! Han var inte så nära. Ja, vad sa du? Nej men fan, typ den här gången man spelar, fan de mötte Erik sen och random stil på fotboll, man bara fan! Snaber tog upp, sitter han och spelar liksom? Ja, det kan jag tänka, det var... Då är det fan med racist omverkligen. Ja, ja! No pen! Skulle jag möta dig emot liksom, bara prio 1, du ska dö, punkt slut. Ja, det är klart! Helvete, då visar jag ingen nåd. Då är jag elak, fy fan vad elak jag är då. Klart. Identify target. Okej, det är 64. No pen. What? No pen. Den jäveln. Ingen pen? Nej. Fuck de you. Fucking anti-tank-missile. Ja, han är så här reactive armor också. Ja, men ändå. Nu är den använd, nu ska du fan gå pen honom. Ja, men vad är oddsen att du träffar samma ställe en gång till? Mm-hmm. På 400 meters håll. Jag vet, men då. Vad tycker du om min position här då? Target lock. Nice. Åh, oh, jag kan... What? T64 kommer, T64 kommer. Vad fan tog den vägen? Vad den sa han? Han sa ju target locked. God fuck, dammit. Kom igen då! Jag håller på att landa då. Där ja! Kom igen, ladda! Han är min, kom igen! Kom igen! Jag hade ovansidan på dem där. Jävla elakt! Identify target. Awful, tank! Stenen, men jag har inga sådana missiler. Jag måste upp på stenen. Det är min sten, fuck you. Jag gillar de kanske på stenar också. Åh, så jävla otrevligt. Nej, jävla skott. Nej, fan. Jävla fegis. Softan och gömde sig. Identify. Fick de eller? Nej, jag vet inte. Nej, spotta. Du borde vara spottad så du bara sjunger om det där uppe. Ja, men de kan inte skjuta mig här. Identify target. Kom igen, backa. Backa inte mer. Kom igen, kom tillbaka. Snälla, T62, kom tillbaka. Fuckan, Sebba. Use rockets. Target lock. Han vill ju backa så jävla långt. Oh! Han brinner! Jäklar! Brinn din jävel! Nej, ta honom, ta honom, ta honom! Jag tar honom! Yes, jag fick han! Det här på... Han är din! Hostile PC! Åh, Arty! Så! Vad jävla skorpen! Identify target. Hostile PC. Killarna bara shotade nåt. Vadå no effect? Fuck you. Han stod och försvann. Kör du. Ta Sheridan, fort som fan. Hostile PC. Har han eller? Ja, jag har skjutit. Jag tar. Nice. Designatar du honom eller? Ja, ska jag försöka. Motorblock. Perfekt. Nu skjuter jag hit. Yes. Skjut med sidor fanns så här rätt under det jävla. Nej! Jag vet inte vad fan man spottar med det här. Där ja. Åh jäklar, ni... Nej fan, det var folk bakom mig. Fan, 4 kills hade jag, du vet. Den där positionen var fan bra. Identify. Jävla skit. Men T64 bakom. Men det är lugnt, jag har en missiltång där T64. Ja, där sätter missilen. Jag håller på att ladda om 10 sekunder. Ja, du hinner. Incoming! Åh, nej, död! Han är din. Fan, så. Kom igen! Yes! Åh, den var jäkla antitankmissil, alltså. Alltså, du har skjutit ut halva laget tillsammans. Vad fan gjorde laget, eller? Jag vet inte. Fy fan. Missiler är så jävla king alltså. Hjälp så bara. 1453 XP fick jag på en förlust. Jag fick 55 000. Jävlar, nästan 4 000 skada. Ja. Fan, du och jag... There you go, people of YouTube. Use the missiles. Use the missiles, yes.